För att förstå lite mer om Danmark så startar vi med just Danmark. Det är inte så självklart att man bara kan ta det som vi möjligen bländas av. Alla som jobbar i skolsverige, som jobbar med läromedel, tänker åh, Danmark. Och då är det några saker som man behöver plocka in innan man bländas av det. Det är till exempel så att de för ett antal år sedan bestämdes för att ingen kommun får ha färre invånare än 25 000. Streck. Det betyder att man minskade från 209 till 98 kommuner. Man tog bort landstingen. Det är en ganska dramatisk förändring. Det betyder att staten har en helt annan möjlighet och en helt annan självklarhet att agera i och tillsammans med kommuner. Det betyder också att en av de frågor som fanns med i det här uppdraget handlar om hur hanterar man små kommuner? Så det gör man inte, för de finns inte. Då kan man se hur gör man då med små leverantörer? Ja, det kan vi återkomma till. Är ni med på det här? För det här är en viktig del att se. Det är en annan struktur, de har en annan tradition. Ni ser också lite grann på landmassan. Det är en tiondel, hälften så många invånare. Det betyder att man har ett annat sätt att ses, mötas, och man kunde göra den här kommunsammanslagningen. Det som gäller då för digitala läromedel är att det då nu finns en del inom utbildningsdepartementet som då kallas för STIL, styrelsen för IT och lärande. I den så finns då den här inloggningstjänsten, den som heter Unilogin. Den drivs därifrån, det hette tidigare UniC, men ingår nu i STIL. Det som vi ser mest av är att det då finns en nationell strategi som handlar om hela digitaliseringen av skolan, inte bara läromedelsdelen, även om den faktiskt har, den är ovanligt framskjuten för att vara en nationell strategi. Och det handlar om att man tillför pengar för att, till kommunen för att när de köper in läromedel. Om man köper in läromedel på korrekt sätt, jag ska visa hur det går till, så får man halva summan som bidrag. De går alltså inte direkt till leverantören, utan de går via så att säga, kommunen, så påverkar man marknaden. Man ska ha tillgång till väl fungerande IT, alltså man har satsat en hel del på trådlösa nätverk och på annan infrastruktur. Man driver hårt frågan om att man ska ta med sig egen utrustning till skolan, alltså bring your own device. Man har satt upp en del ganska tydliga mål och man har lagt till forskning och en del annat erfarenhetsutbyte. Det här är en ganska massiv satsning. Av det så är då läromedel en del. Och till vissa delar av de här, där delar kommunen och staten på finansieringen. Men den del som gäller då läromedel, där har man då lagt till ett bidrag när man köper in läromedel. Man har lagt några krav på de här läromedlen. De är inte jättemärkvärdiga. Men det finns en. De ska hänga ihop med läroplaner, de ska vara producerade för skolan, de ska vara lite interaktiva, man ska kunna köpa dem i ganska korta eller också om man vill längre tidsperioder. Man ska inte vara bunden liksom över flera år, man ska kunna göra det för en månad eller mer. De ska vara registrerade på det man kallar för materialplattformen. De här läromedlen som då faktiskt blir godkända av staten. Inte innehållsmässigt, men lite grann till funktionen. Det som ligger i materialplattformen. De ska då också ha ett antal sådana här karaktärer med sig. Alltså vilka webbläsare och lite annat sånt. Man trycker ganska hårt på att läsa och skriva. För kommuner som ska vara med i det här, ja, då ska de medverka i studier av vad som händer när man börjar använda och utnyttja IT-verktyg. Det som är den, tycker jag, mest intressanta delen, så bara, det är tredje punkten. Det är online. Det är det kravet för att man ska få det här statliga bidraget. Det är online-läromedel. Det är inte installationer, det är ingenting som man transporterar på något annat sätt, utan det är verkligen online-tänkande. Det är inte jättemärkvärdigt. Det man kan tänka sig att det blir ytterligare vart efter. Man kommer att möjligen lägga på fler krav som börjar närmas innehåll, som börjar närmas arbetssätt.
Det är lite oklart om det blir så. Själva inloggningen. Ja, den går till så här. Det finns ett skoladministrativt system i kommunerna. De exporterar användardata till utbildningsdepartementet, till den här styrelsen för IT i lärande, till Uni-login-funktionen. Och det är sen de som ser till att man får inloggningen, single sign-on-tjänsten. Detta är ingen federation. Detta är en egen utvecklad lösning där det faktiskt är så att den här statliga, alltså departementet, ministeriet med sin utförardel ansvarar för hela den här inloggningstjänsten. Kan man säga att det skiljer sig åt från allt det som har sagts här uppe tidigare då? Något. Eller hur, Lennart? Ja. Och det är då så att det, man har exakt samma struktur. Så det man gör på kommunen när man ansluter sig, det är frivilligt, men man har förstås anslutit sig. Det är att man flyttar över användardata till den här gruppen som jobbar med Uni-login, och de ser sedan till att man får tillgång till alla andra tjänster. Och det de gör, det är lite intressant att man då har en statlig myndighet, till och med ett departement, som faktiskt har det här som de erbjuder detta som en tjänst. De är en tjänsteleverantör. Det startade som en helt intern lösning. För till det här tänkandet att staten har större påverkan är också att man har haft tjänster som har erbjudits frivilligt eller ibland obligatoriskt till skolor under ganska lång tid. Det finns någonting som heter Skolintra, och hittar ni några dansktalande It's Learning representanter så kan de berätta om den danska skolintralösningen som egentligen var gemensam för samtliga skolor, samtliga kommuner i hela Danmark. De hade ett erbjudande, de hade tjänster som krävde att de själva såg till att man inte behövde logga in på alla system. Där byggde man en intern inloggnings, alltså single sign-on-tjänst, som sen andra sa, kan inte vi också få använda den? Så den har liksom vuxit ur den interna administrationen och blivit en nationell angelägenhet. Grundskolan finns med. Gymnasiet är idag helt fristående enheter. Samtliga gymnasieskolor är självständiga. Och det följde av att man la ner landstingen, och då hamnade gymnasieskolorna lite för sig själv. De är nästan med, en del i alla fall. Det finns massor med kringmaterial, vägledningar, exempel, beskrivningar. Alltså en ganska bred flora av hur man gör, vad som händer. Hur gör man som administratör på skolan, hur gör man som lärare, som elev. Det kan man lära mycket av. Det är ett fantastiskt bra material som beskriver hur man gör. Och det kan ju de göra därför att de är de enda som gör detta. Man behöver inte gå till ett antal olika leverantörer. Det finns en leverantör som beskriver hur man bär sig åt. De står för supporten, och det är en central lösning. De har ett antal nya tjänster på gång. De jobbar ganska mycket med nationella prov till exempel. Digitala sådana. Det som är riktigt intressant, och där börjar vi närma oss den här bilden som vi såg tidigare, det är att det är många andra tjänster än läromedel. Dels finns det många andra typer av lärresurser som ingår i den här tjänsten. Men det är också så att det handlar om kommunens interna system. Och det betyder att kommunen skeppar över användaruppgifter som sköts av den här gruppen. Man loggar in mot den här tjänsten för att komma åt systemen hemma. Och då kan möjligen någon säkerhetsmedveten fundera på hur ser det ut med single point of failure möjligen. Det finns en kostnad, den ser ut på det här sättet. Det finns varianter i vad det kostar. Men för en leverantör, man beställer, det går relativt fort att etablera. Det är en ganska liten teknisk förändring man behöver göra som leverantör. Men för små leverantörer så finns det ingenting som blir tillräckligt enkelt. Så det konstaterar man här också.
hjälp de små leverantörerna, för det är, också, det är fortfarande det som är ett bekymmer också i Danmark. Det är lite teknik, men ibland är det tillräckligt för mycket. Och så ligger den så här, och så har man en drift som löper per år framöver. Som sagt, det finns lite variationer i naturligtvis hur man använder och hur stor man är som leverantör. De har då, eftersom det finns en punkt som alla går igenom, ganska bra statistik över hur många är som loggar in och när gör de det. Det finns det ingen annan som kan liksom plocka fram i Sverige på något sätt. Men här kan man se samtliga inloggningar och när det sker. Och det är ju faktiskt rätt intressant att se att de flesta inloggningarna sker av 6-12-åringar. Man ser också när har de ledigt, tror vi. Och så skiljer det naturligtvis över helger och sådär. Det här är enda sättet att få tyst på mig, det är att köra rullande bilder, för det blir så fascinerat. Mm. Men ni såg utbudet. Det är betydligt bredare än just läromedel. Det fanns ett antal olika typer av funktioner. Det finns ett antal andra typer av aktörer som jobbar med lärresurser. Det fanns tidningar, det fanns en del andra. De som jobbar med trafiksäkerhet. Så det finns ett stort utbud av tjänster som går mot den här. Det betyder att det här är det man möter. När barn börjar skolan, de kallar det för 0-klassen, vi kallar det möjligen F-klass, det vill säga när man börjar skolan, då får man en liten inplastad lapp som man håller kvar vid hela sin skoltid. Jag vet inte riktigt hur man ska betrakta det ur ett säkerhetsperspektiv, men det är så man får. Och den bär man med sig, för där står användar-ID och lösenord. Och den kan man använda genom hela sin skoltid. Men sexåringar klarar av det. Det såg ni på den här inloggningen. De hade uppenbarligen inga bekymmer. Man bara får då en egen inloggning. Och det är den som man jobbar med. Och det är intressant att det finns ett sånt här livslångt. Att det följer med hela vägen. Det som händer när en statlig myndighet med ett eget mandat kan jobba ihop med andra statliga myndigheter med samma egna mandat, det är att man nu börjar säga, kan vi koppla ihop det här med NemID, som är motsvarigheten till BankID, men som är statligt, som alla kan använda. Alltså, kan man bygga brukarportaler där föräldrar och elever och personal, alla kan finnas med. Det vill säga, kan man jobba med föräldrar? Kan man få in helt andra typer av tjänster? Kan man mixa de här? Vi har ju en del diskussioner om det här med tvåfaktor och annat. Här har de en lösning som också är statligt driven av ett annat departement, det som heter NemID. Och så tror de i alla fall att man kan ha utloggning. Några saker. Man har ökat andelen digitala läromedel, men man har ökat den totala volymen av läromedelsinköp. Så att det inte bara 25% av det befintliga, utan man har också ökat hela volymen. Det är en ökad kvalitet, för det driver ju konkurrens. Man får inte pengar som förlag, man får pengar därför att någon vill köpa mina produkter. Det har underlättat för mindre leverantörer. Det är svårt att säga om det har blivit fler, men det har i alla fall inte blivit färre. Det finns några uppstickare till. Här styrs ju en del av att detta också blir IT, det vill säga det blir större volymer. Och då blir det svårare för små leverantörer, men det har inte med teknik att göra, utan det har ju med en annan förändrad upphandlingsprocess. Det tror jag ni också kan se, att man faktiskt, när man börjar prata centralt med läromedelsförlag eller med andra, då är det de stora och då tappar man en del av de små. Det styrs av kunder. Som sagt, det är single point. Det hände vid något tillfälle att den här tjänsten låg nere ett par veckor. Då dör verksamheten.
Och har man dessutom kopplat den till andra kommunala tjänster så dör kommunen. Ja, det var lite överdrivet. De är lite undrande på vad händer 2018 när det här projektet tar slut. Hur långt har man kommit? Hur mycket kraft har man fått in i detta så att det liksom är självgående? Mm. Och det viktiga, allting går inte via Unilogin. Man är inte tvungen att vara med där. Man kan sälja de här kvalitets- eller de här kravställda läromedlen på annat sätt också. Man måste inte gå via Unilogin. Jag vet inte om Lennart fortfarande tycker att staten ska ta över och äga detta. I sådana fall har han en sömnbrist som är monumental. Jag säga. Nej. Ja. Jag kan stanna där om det inte är några... Men okej, den här jämförelsen är inte helt enkel då, men en skillnad har vi här. Det finns en central lösning och skolfederation är distribuerat kommunal lösning. Jag är väl part i målet, så jag ska väl inte yttra mig om vilken väg som är bäst att gå. Men det är vad jag hör. Sen så finns naturligtvis massa andra saker att lära från Danmark också. Ja. Man kan säga att de viktigaste erfarenheterna, de kommer ju faktiskt ifrån att det här, att man har lyckats få igång en process, man har fått igång en användning när man fortfarande tycker att det är mycket kvar. Men det är ändå så att det har hänt någonting på, så att säga, användarsidan. Det har ökat andelen som har köpt. Man bytte, egentligen skulle projektet tagit slut i år. Klokt nog så förlängde man det. För även där har man insett att det här tar minst 5 år att byta från tryckta läromedel till digitala. Därför håller man på ett par år till. Annars tror jag att detta hade varit lite så här liksom ballongvarning. Okej, jag förstår att läromedelsförlagen ser det här som intressant med subventionerade läromedel. Ja, och det intressanta är att läromedelsförlagen själva säger att det var bra att inte de fick pengarna. För de har tidigare fått en del så här pengar till att göra projekt, att liksom skapa, sök pengar för att få bygga någonting som ni tycker verkar kul, och som gjort det. Av de 10 projekten så finns det ett som nästan är kvar. Det här handlar ju om att det är marknaden som driver, och då kan man verkligen se det ställer krav på leverantörer. Vill man ta del av de här pengarna så måste man baska med sig till att man har något som kunderna vill ha. Och det är fortfarande så att man inte har använt alla pengar. Det finns fortfarande rätt mycket kvar när det gäller användningen, förstås då. Finns det någon sak du subjektivt vill se lyfta fram med här i danska exemplet? Alltså jag tycker det är intressant att man har breddat perspektivet tydligt ifrån bara att gälla läromedel. Att man försöker se helheten, att man ser hur kan man börja skapa en situation där det är lite grann den bilden som var uppe här med alla möjliga delar som ligger i en kommun. Jag tror att det är en av nycklarna, att se fler verksamheter, att kommuner själva använder den här tekniken för att komma åt sina egna tjänster. Så att man inte har ett sätt att kommunicera med omvärlden och ett annat med sina egna interna eller webbade lösningar. Tack, Mats.